Jajamensan! Då ska ni vara varmt välkomna till Film- och musikgymnasiets studentutspring 2021. Det är alldeles strax dags för eleverna att få springa ut och jag vet att det står ett gäng runt hörnet förväntansfulla och fulla av energi och glädje nu att äntligen få springa ut. Efter en herrans massa år i skolan är det dags för ett nytt kapitel i livet. Det är dags att ta farväl av Film- och musikgymnasiet och bege sig ut just i livet. Vi alla lärare och personal önskar er stort lycka till på färden. Och ni får en supermysig studentdag idag. Då är det dags att släppa ut eleverna i scenartistprofilen. Alldeles. Passa på att ge läraren Lasse Petersson extra stort tack. Han tar också studenten idag. Pensionsstudenten.